Felicia. Kan inte du som sitter i elevråd göra någonting åt Rolf? Ja, så att han blir utbytt. Vi har klagat hos honom på att Bill och Benny slår oss. Ja, men han säger bara så här. De är väl inte intresserade och sånt får man ju tåla. Killarna får två frågor av tre. Ja, han är nästan kvinnohatare. Ja, nästan i alla fall. Han har ju den där lucian. Rolf skiter i att han sitter hemma. Ja, men kan inte du ta upp det i elevrådet? Ja, men vilket? Att inte vi vill ha Rolf Rückert. Han är så jävla dum. Vad tror ni att elevrådet är för någonting? Någon slags regering kanske? Något bestämmer du. Hör du små tjejen, de bestämmer om de ska torkas när de går på muggen eller inte. Det är vad de bestämmer. Ni vet ingenting. Fan, snacka med studierektorn. Passa dig för fan den blådåren. Varför det? Han har mjäll. Skäll inte på mig. Jag gör bara som jag blir tillsagd. Vilken får ni om då? Vilken? Tröjan. Gå in till vardagsrum så länge. Skönt att det är fredag. Har du några syskon? Nej. Var glad för det du. Är du och din mamma som bor här? Det här är din mamma och pappa, va? Min mamma. Min pappa är sjöman. Han som är med alla filmerna. Är det du där i mitten? Du skulle göra den förgasaren. Du hörs att den är skitig. Min farsa stack med en tjej som är 4 år äldre än mig. Jag kan hjälpa om du vill. Du hörs att den är jävligt skitig. Chaplin är kul. Han är skitrolig. Hans tjej är blind och han kan inte boxas. Han gömmer sig bakom domaren hela tiden. Sitter han fram sig. Han vet inte vad han gör. Han är kär i den där tjejen. Kan inte jag få se på den? Du, vet vem som bor på balkongen bredvid? Du
balkong. Tommys balkong. Igen. Vad är det? Mina jävla män, så jag har sabbat er en soffa och en handduk. Finns inga grejer som... Fy fan vad jag hatar det jävla slabbet. Så kan stoppa upp det med. Men jag glömmer att, jag har den jävla skiten. Du måste göra någonting åt hyllan, Lasse, du vet. Ja visst, det här är Milla. Hon med tröjan. Vi är klasskompisar. God dag. Hej Milla. Var är jag sticker nu? Vad ser du ikväll? Jag ska ta hänga med Janne. Tröjan då? Jag vill visst komma tillbaka. Hej. Tja. Det har gått en propp. Jag är ensam hemma. Du tror inte jag kan, va? Förlåt, jag får leta själv. Jag skojar bara. Hoppas du hittar den. Det är ju rätt viktigt med storleken, va? Nej, det finns inte här. Vi får försöka på macken. Ja. Vilken tur att du kom! Annars hade jag fått kall mat. Du ska kanske gå och träna nu. Träna? Det är fredag kväll. Tränar väl alla kvällar? Inte fredagar. Köp grillchips. Med löksmak. Nej, jag vill ha med lök. Nej, men köp grillchips. Grillchips. Okej, grillchips. Mm. Grillchips. Om du vill kan jag bjuda dig på middag. Jag vill på göra världens pasta innan proppen av. Mamma och pappa är på konsert.